Studiootset Hockey är äntligen tillbaka tillsammans med Uffe Bodin och Tellan. SHL är i fullt fokus idag. Vi ska reda ut vilka spelare och nyförvärv som går bäst. Dessutom kolla vilka lag som hamnar i botten och toppen. Ja, en ny SHL-säsong stundar och som ni ser så är Uffe och Tellan här hur laddade som helst. 1-10, vad tror ni? Hur bra blir den här säsongen? 11? 11. Vad säger du, Tellan? Ja, jag lägger mig lite lägre, jag säger 9 då. Men jag tror också att det blir en riktigt kul SHL-säsong i år också, med alla nyförvärv som har kommit in. Och det blir en publikfest där ute. Mm, härligt att höra. Här ser vi premiäromgången som inleds på lördag där vi bland annat har fjolårsfinallaget Luleå mot nykomlingen HV71. Tellan, är det någon match som sticker ut på lördag tycker du? Ja, naturligtvis den. Men jag tänker även också Örebro-Linköping. Linköping som ändå varvat på ganska så bra här sommaren men har haft det lite tufft nu på försäsongen. Så får vi se om de kan bryta den trenden och komma in lite mer laddade och redo för att vinna den här matchen. Mm. Alla matchodds hittar ni givetvis på svenskaspel.se. En match är Färjestad mot Leksand, känner jag. Hur ser ni på de regerande mästarna Färjestad? Med tanke på att du tippar dem som guldvinnare i fjol så vet jag inte ens när jag återkommer till det. Nej, men de ser otroligt starka ut. Jag ser dem definitivt som ett topplag i år. Thomas Mittell har ju fått verkligen fason på det där laget och jag ser dem som en av guldfavoriterna. Mm. Ett nyförvärv som Henrik Björklund, min favorit i hockeyallsvenskan, nu första gången är så här. Ja. Nej, men kommer han få chansen i PP så tror jag att han kommer göra en del mål. Det är väl, Det är väl skridskoåkningen där lite grann som vi kommer titta över. Men däremot, PP-tid kommer han få det så kommer han lösa i SHL också. Mm. Kul att han får chansen dessutom. Verkligen. Vi ska idag utse vilka vi tror som vinner SM-guldet. Men först kan vi se hur det såg ut när vi tippade förra året. Men nu ska ni få höra vilken guldfavorit jag har här. Med risk för att bli kapad. Det går enkelt här. Alltså, jag måste ge det här till Färjestad. Bygger man ett sånt här lag, det är ett solklart guldlag. Då ska man ha det oket på sina axlar att man ska vinna SM-guld. Och med den historiken, kulturen som finns i Färjestad, så de är ju ganska tydliga med att vi ska vinna SM-guld. Ja, alltså, ni ser inte riktigt glada ut över mitt tips här förra året. Men jag vann ju. Ja. Vi ser ett blek ut också. Ja, verkligen. Det är inte för så mycket sommarsol där. Men är ni lika pessimistiska till Färjestad i år? Liksom? Nej, inte alls. Nej, och det beror ju på att de gjorde en del förändringar under året också. Det ska också sägas med tränare och general manager och sådär. Och målvakt också för den delen. Den gruppen som är nu ser ju betydligt bättre ut. De vet vad som krävs för att vinna. De har tappat 2 center däremot. De är lite tunna på den biten tycker jag. Där behöver de kanske få in någonting lite mer till för att få samma tyngd som de hade slutspelet för. Ja, precis. Jag tänker på målvaktssidan. Dominic Furch bara växte i fjol och nu tar de in Matt Tompkins som ju var sensationell till en början och sen liksom följde lite samman. Så att mycket upp till att han och Dennis Hildeby ska klara av och på något vis lyfta det oket som Furch lämnar efter sig. Men kan inte ge mig något litet grattis att jag tippade rätt då? Ja, men hur mycket vann du? Ja, men äran. Jaha. Det är det viktigaste. Jag tror du hade bettat pengar. Ja, men nu är ni sur igen. Vi måste gå vidare här och vi ska kolla på hur konkurrensen ser ut för Färjestad den här säsongen. Våra eminenta experter här har gjort en lista över vilka typ som hamnar i botten, mitten och toppen som vi ser här. Och såklart U är alltså Uffes lag och T är Tellans. Och man har ju till här lite grann, Tellan. Du tror att HV71 får det tufft i botten och även Luleå. Men vi återkommer till det längre fram här. Timrå Uffe vill jag prata om. Mm. Många fina nyförvärv. Lander, Jonte Dahlén, Emil Pettersson bland annat. Kommer inte vara betydligt bättre än vad du tippar här? Ja, det är ju rimligt att anta det. Men det jag känner med det här laget att det känns väldigt obalanserat. De har ju, som du säger, kanske det här är kanske SHLs bästa anfallsforwardsida du räknar upp här. Men målvaktssidan, frågetecken, Jakob Johansson, håller han som första keeper en hel säsong. Backsidan, också lite frågetecken där, vem tar kommando. Så jag känner att det är väldigt framtungt här och det gör att jag tror att det kan bli lite blandad kompott helt enkelt. Mm.
Håller du med Tellan? Är det framtungt? Ja, nej, absolut. Jag menar, Per Svenssons säsong förra året var ju helt enorm. Jag tycker han var fantastiskt duktig faktiskt. Och där är samma, kan Didrik Strömberg hålla sig frisk och hel en hel säsong, ja då ser det betydligt mycket bättre ut. Men det ser lite som Uffe inne lite bara framtungt faktiskt. Det är tråkigt att ni är på ett lag som har värvat så här fint och ger en skit direkt, eller? Ja, men det är jättetråkigt, såklart. Men det brukar ju vara så att de som är stabila defensivt vinner ju oftast fler matcher än de som vräker på offensivt. Mm. Ni är också överens om Malmö, men Luleå, Tellan här. Finallaget kommer att få kämpa i botten enligt Mikael Tellan Tellqvist. Utveckla. Ja, det var verkligen tydligt. Nej, men alltså jag har fått en magkänsla här kring Luleå. Det känns jobbigt liksom. Det är någonting som inte riktigt stämmer. Tre av de topp fyra poängmässigt, de har lämnat. Samuel Lepistö var en otroligt viktig del av laget förra året. Jesper Selgren, visst, han är duktig också, men jag tycker att han... Samuel Lepistö gjorde så pass mycket. Erik Gustafssons slutspel var inte riktigt lika bra som grundserien. Kommer han orka spela ett helt år till? Lasselanta hade några skador under hela förra året också, där han liksom i början av säsongen var skadad. Kommer han bli skadad igen? Kommer Ward kunna greja det då? Så det finns lite frågetecken kring det här laget, tycker jag. Vem ska göra poängen? Det är det som jag hamnar någonstans i liksom. Turvainen, han brukar ha ett par avstängningar. Han har inte råd att ha några avstängningar i år om det här laget ska lyckas gå hela vägen. Så att, och sen även då Bulan Berglund, sjätte säsongen. Orkar man lyssna till Bulans, ställa hans krav under ett helt år till liksom. Det är också en sån grej som jag tror att spelarna funderar på liksom. Det var tufft för dem att förlora den här Game 7 hemma förra året. Så att jag höjer en liten varningens finger för att Luleå kommer få ett tufft år i år. Mm, tuff start från Tellan. Jag går hårt på Luleå. Vi går vidare till mittenlagen och där hittar vi Luleå enligt dig, Uffe. Ett Luleå som är favoriter enligt oddsen till att släppa in minst mål, men det räcker alltså inte enligt dig. Nej, alltså jag tror så här, det räcker ju för att undvika de där positionerna som Tellan är inne på, för att jag tycker att Luleå är så pass stabila med bra målvaktsspel, riktigt stabil backsida även utan Lepistö. Så jag tror att de ska inte ha någonting med bottenplaceringen att göra, men jag är inte riktigt såld på att de har offensiven för att ta dem till en topp 4-placering. Mm. Mitten hittar vi också 21-års mästare Växjö med Jörgen Jönsson som ny tränare. Vad tror ni om den säsongen när vi börjar med dig, Tellan? Jag tror att Växjö kommer behöva värva under säsongen som det ser ut just nu. Men jag tror att de är tillräckligt bra för att hålla sig kvar där med i mittepartiet. Målvaktssidan var ju lite frågesatt förra året också. Där behöver de lyfta upp den positionen definitivt. Så att jag tror att målvaktspositionen är något de ser över. För jag hörde att innan säsongen så började de prata om att eventuellt ta in en målvakt. Och även utespelarmässigt också behöver de fylla på. Men det brukar Växjö vara ganska bra på under säsongen, så att jag är inte orolig för dem. Mm. Vi kollar till Smålandsrivalen HV71 här och våran Nubbe Norberg som är ny sportchef där har inte legat på latsidan här. För du tror att det blir ett mittenlag? Ja, jag tycker att de har värvat tillräckligt starkt för att undvika botten ändå. Mm. Lite frågetecken för backsidan. Erik Martinsson känns lite ensam där kanske. Emil André, visst, kan säkert få ett genombrott. Men man hoppas på att få in kanske en Anton Strålman eller någon lite mer så här, ledargestalt som kan bidra i båda riktningarna. Men där fattas fortfarande, tycker jag. Mm. Och Tellan, du tror att... nykomlingarna får det tufft? Ja, men jag tror någonstans att det blir alltid tufft. Jag menar, i början av säsongen så kommer man spela på mycket adrenalin. Man kommer pumpa på och få lite poäng. Men ju längre säsongen går, desto tuffare kommer det bli. Men många av de här spelarna som spelar i HV i år hade ju faktiskt problem med Björklöven förra året i ett slutspel också. Så att jag tror någonstans att över en lång serie så tror jag att det kommer dippa lite grann lite längre ner. Och sen har vi några spelare som kommer från KL. Man brukar prata om KL-sjukan och såna grejer. Så att varningens finger lite grann för HV. Jag tror definitivt att det inte är samma problem som HV har. Men jag tror att de kommer få det lite tufft ju längre säsongen går. Mm. Vad är KL-sjukan, Tellan? Tror jag många där hemma funderar på. KL-sjukan kanske man inte ska prata om så mycket nu. Men det är ofta när man kommer tillbaka från KL så är det inte riktigt samma speed som det är i SHL. Liksom. I SHL så är det väldigt mycket fart framåt. Medan KL är mer hålla i pucken, titta upp, slå lite fina passningar och lite backhandflip och såna här grejer. Så att det är lite skillnad på SHLs typ av hockey jämfört med KL. Så det kommer ta lite tid för dem att vända sig. Mm, då har vi lärt oss det. Och vi tar oss till det lag som ni tror kommer tillhöra toppen. Och där är ni helt överens. Det är alltså Frölunda, Skellefteå, Rögle och Färjestad. Vi ska klart höra vem av dessa som ni tror vinner SM-guld. Men det gör vi om en stund. För hur säker är du på den här topp 4? Är det något lag du är lite orolig över?
Nej, egentligen inte. Jag tycker att alla fyra är gedigna. Det är väl kanske Frölunda, eftersom de inte riktigt har lyckats få till hela säsongen de senaste åren. Alltså med det menar jag att de har haft alldeles för djupa dippar emellanåt. Men jag tror ju nu med en viss värvning som vi kommer komma in på här senare att det ska åtgärdas. Mm. Tellan, är någon du är lite orolig över topp fyra? Nej, de här känns för mig i förhand ganska glasklara att de kommer vara där uppe under en hel säsong faktiskt. Mm. Det finns många starka profiler som har anlänt till SHL den här säsongen och nu ska vi göra en comeback här. Bodin kommer att lista de SHLs största värvningar. Comebackande Bodin listar alltså SHLs bästa värvningar till säsongen 22-23. Och hur har tankarna gått när du satt den här listan? Ja, det är som att liksom gå fram till en så här enorm buffé och man får bara välja tre rätter. Liksom. Det har varit frustrerande och lite jobbigt. Det lät gott. Ja, precis. Ja, men man fick ju plocka ut russinen ur den här kakan då, helt enkelt. Ja, men då börjar vi med russin nummer tre. Ja, men där hittar vi Johan Larsson i Brynäs. Så jag måste säga att jag är lite chockad över att han är tillbaka i svensk hockey redan nu. Han hade sin kanske bästa NHL-säsong och jag tycker att han hade så etablerat sig i NHL som en av de kanske bästa fjärde centrarna i ligan. Det kanske inte låter så glamoröst, men det borde ändå liksom rendera ett nytt NHL-kontrakt. Så när han blev klar för Brynäs måste jag säga att jag blev... Det är klart, det är jättekul att han är tillbaka, men chockad faktiskt. Mm. Men här får ju Brynäs liksom en ledargestalt, en karaktärspelare som jag tror liksom kan vara en härförare för dem. Kommer inte att vinna någon poängliga, men han är en sån spelare som kan användas i alla situationer på isen. Så jag tror han blir otroligt värdefull för Brynäs. Om du var chockad av spelare nummer tre så vet man inte riktigt vad som väntar med spelare nummer två. Här vi har pratat om Timrå tidigare och här hittar vi en spelare på plats nummer två. Ja, men precis. Det är Anton Lander som är tillbaka i hemstaden här efter 10 år är det väl. Han försvann som junior där och stack över till Nordamerika. Och det är ju egentligen lite på samma tema som Johan Larsson. Vi pratar om karaktärspelare, ledare, härförare. En spelare liksom med så stort Timrå hjärta du bara kan tänka dig. Och det är verkligen en spelare man kan hålla i handen när det blåser snålt. Verkligen. Vilket jag utifrån mitt tips tror att det kan göra till viss del i Timrå den här säsongen. Då. Men otroligt bra spelare. Och precis som Johan Larsson, någon man kan använda i alla situationer. Alltid pålitlig. Mm. Och nu kommer det här. SHLs bästa värvning säsongen 22-23. Plats nummer ett. Nummer ett. Europas kanske bästa målvakt de senaste åren. Lasse Johansson som är tillbaka i Frölunda. Och Frölunda... I fjol jag tyckte kanske att de saknade lite den här stabiliteten målvaktssidan. Matt Tompkins var upp och ner, Niklas Urbin fick inte spela och stämma. Men här får de ju sån enorm trygghet i Lasse Johansson som trots sina 35 år, tror jag, kommer att kunna vara SHLs bästa målvakt. By far skulle jag säga, liksom, sättet han spelar på, hans lugn i målet skapar ju också den här tryggheten som du säger, som backarna. Som back så vill du aldrig behöva vända dig och titta vad som händer när pucken går förbi dig. Utan du vet att han kommer ta den, han kommer suga in den och såna grejer. Men Lasse styrka är just att han spelar på ett enkelt sätt. Liksom. Små rörelser och gör stora räddningar. Viktiga tillfällen. Men häftig listan då, att alla de här är tillbaka till SHL. Det kommer ju höja ligan. Det fanns ju andra också som man hade lätt kunnat peta in här. Så att det är mycket att välja på. Mm. Kort kommentar från Tellan om Uffes lista. Nej, jag tycker den är... Uffe är lite inne på det. Det är en buffé av riktigt duktiga spelare. Jag gillar Johan Larsson också. Han kommer få fart på det där Brynäs. Han kommer gå in och skälla och styra upp det där liksom och se till så att de här spelarna som kanske lägger på lite... Inte max kommer göra det i år, tror jag. Men du har ju valt att utmana Uffes lista här. Uffe är oerhört nervös. Vi kollar på Tellan utmanare. Vilka spelare skickar du in här? Ja, men jag vill ha med den här listan. Vill ha med Per Lindholm faktiskt. Han var ju faktiskt klar för Skellefteå förra året, men valde då att åka över och spela med Akbars Kazan. Så ett år för sent för Skellefteå då. Det här kan vara spelaren som tippar över för Skellefteås fördel. Kommer hem i en perfekt ålder också. Kommer kunna spela länge i Skellefteå om man vill. Mm. Vi ska fortsätta snacka SHL-profiler där Tellan har scoutat säsongens spelare. Tellan har alltså scoutat en femma som man tror är mest tongivande spelarna på varje position. Och vi snör på skridskorna och tar oss ut på isen här.
Och vi ser att det är Lasse Johansson i mål som vi har snackat om. På backsidan har vi Pudas i Skellefteå, Lennström, Färjestad, och forward så kör vi Lander, Johan Larsson och Carter Camper från Leksand. Är det här en dröm femma, Tella? För mig är det det. Jag vet inte, Duffe var lite tveksam här innan när vi såg det. Han, det var meningen att vi skulle gjort den här tillsammans, men jag fick ta på mig ansvar för den helt och hållet själv. Så att, jag får tycka att det är det i alla fall. Ja, då får man höra, hur kontrar du det här? Nej, alltså jag tycker den är fin. Jag håller med om det mesta. Kanske att jag hade plockat in Adam Tambellini istället för Carter Camper. Ja, det är ingen spelare från Rögle som ändå är ert topplag. Men om vi går in på Carter Camper, vad har han för betydelse för Leksand, tror du? Jag tror att han kommer vara ett understatement, extremt viktigt. Det är en poänggörare för Leksand med mycket fart. Och nu med Rivik med från början också, så kommer de här två kunna göra extremt mycket poäng. Leksand har ändå tappat en del spelare, fått in bra backar nu med Lindholm här och sådär. Så jag tror att Leksand kommer att precis ligga utanför topp 4, och då kommer Carter Camper behöva leverera under en hel säsong. Nickar du eller inte nickar? Ja, men herregud, han har spelat två SHL-säsonger, nästan snittat en poäng per match. Det är svårt att liksom sabla ner på en sån. Men som Tellan inne på, jätteintressant att se om han och Rivik kan återfinna den här fantastiska kemin de hade för två år sedan. För att då var de tillsammans med Peter Cehlárik, SHLs bästa kedja. Och på backsidan så kollar vi närmare här på Lennström och Pudas. Två extremt poängstarka spelare, Tellan. Ja, och Theodor Lennström tycker jag visade när han kom in i Färjestad hur viktig han var för det här, att Färjestad skulle vinna SM-guldet. Så det var ju skönt för Börje Färjestad och han, och de kunde lösa hans kontrakt där från KL, att han kunde komma tillbaka och spela. Och Pudas är ju en favorit faktiskt för mig själv, hur han bär den här Skellefteå-tröjan liksom, och står längst fram alltid liksom. In med huvudet först i närkamper och gör poäng. Och, ja, jag tycker han symboliserar väldigt mycket av vad man vill ha som en ledande spelare för en klubb, tycker jag. Inget du vill hacka på här? Nej, jag håller med till 100% faktiskt. Det är SHLs två bästa backar, så att jag lägger mig platt på golvet här. Vi närmar oss experternas SM-guld-tips, men först går vi till skytteligan. Ja, vilket lag kommer ha den skarpaste målskytten i SHL 22-23? Enligt oddsen så är Adam Tambellini som saknades i Tellans femma här. Men Tellan, vilket är ditt tips på den här listan? Jag har med personen nummer två här på listan, Hugg faktiskt. Intressant. Och, ja, men jag tror Skellefteå kommer ha ett riktigt bra år i år igen. Och tillsammans med Jonathan Jonsson och Möller, som de har spelat tillsammans med på försäsongen, så har han gjort 6 mål på 4 matcher i CHL. Så att uppenbarligen så är klubban redan het, så att vi bara hoppas att han tar med sig den heta klubban hela vägen in i säsongen. 17 mål förra året. Då ska det jämföras med Max Vernos 34 mål. Tror han hamnar upp på den nivån? Ja, men jag tror att han kan nog addera en 10 mål till på den där. Det tror jag nog absolut. Får han den utvecklingen som han hade förra året ett år till, så tror jag absolut att han kommer vara där uppe i skytteligatoppen. Hugga alltså 11 gånger pengarna att vinna skytteligan i grundserien. Uffe vill ha lite mer utdelning, så han kollar lite längre ner på listan. Ja, här, eller hur? Ja, men jag har kört hipsterval faktiskt. Ja. Jag är ju otroligt förtjust i Växjös nyförvärv, dansken Joakim Blickfeldt. Och det är en kille som sköt 24 mål i AHL för ligans absolut sämsta lag i fjol. Så att jag tror att det finns väldigt mycket kvaliteter att hämta här. En sniper som jag tror faktiskt kan fylla tomrummet efter Rickard Ynger rent av. Oj, ja, min favorit. Ord. Ja, precis. Det är stora ord, jag vet. Men han hamnar ju i en mycket bättre omgivning nu. Och framförallt så hamnar han med två spelare, tror jag, som han har kemi med sen tidigare. Joel Kjellman och Jaden Habgvax, som han spelade tillsammans med i San Jose's organisation. Och ja, det här är en sniper. Jag tror att han kan hota, och jag gillar ju såklart oddset där också. Ja, såklart. Kan du säga det namnet igen på Växjö-spelaren? Jaden Habgvax. Habgvax, då vet vi det. Imponerande faktiskt. Ja, imponerande. Nu vet vi vem som kommer att vinna skytteligan helt enkelt. Och nu ska vi äntligen få höra här vilka som kommer att vinna SM-guld från de här herrarna. Vi kommer ihåg att jag tippade rätt förra året. Det får vi inte glömma. Och här är årets vinnarodds. Färjestad är favoriter. Tillsammans med bland annat Tellans bottenlag. Luleå är högt upp. HV71 är ganska högt upp. Uffe, vi börjar med dig. Vilket lag vinner SM-guld och varför? Jag faller för Skellefteå i år. Jag tycker att de har gjort ett jäkla gediget jobb där med att såklart få hem en sån som Per Lindholm. Men framförallt kanske att de har fått behålla både Rickard Hugg och Jonathan Jonsson. Jonathan Pudas var i rykten om att han kanske skulle försvinna till NHL rent av.
Så jag ser liksom att de har den här kärnan intakt, och jag tror dessutom att Robert Olssons andra säsong i klubben som tränare kommer att ge dem en skjuts. Så jag är väldigt optimistisk kring Västerbottens chanser att få ett SM-guld 2023. Och det här är då laget Tellan tippade på förra året, ja, och du precis. Håller inte med nu i år. Jag brukar vara ett år för sent, liksom. Jag är lite för seg på sådana grejer. Jag tänker för mig lång tid framåt. Nej, men jag har ju tippat ett annat lag naturligtvis för att göra det här mycket roligare. Mm. Vi har tippat på Frölunda i år. Bra målvakt har vi redan varit inne på. Vi kommer ha Jakob Nilsson med från hela vägen från start. Jag menar, han blev skadad under året, hade en riktigt bra start förra året. Lens kommer in också från start det här året, så att Borgman kommer in efter halvvägs. Jag tycker backsidan ser bra ut. Filip Johansson tror jag kommer ha ett riktigt bra år. Jag har hört från Färjestad-läget, även Pontus Johansson har haft en bra försäsong också. Så att där kanske är en spelare som vi kanske inte trodde skulle ta så mycket plats kommer göra det. Så att, jag tycker Frölunda ser riktigt starkt ut faktiskt. Och då är det dags. Frågan, vad är facit? Ja, det kommer ju här då. En ödmjuka facit. Jag skulle faktiskt, först tänkte jag på Färjestad här, men det är ju otroligt svårt att vinna två år i rad, så de föll bort. Så mitt val går ju faktiskt på Tellan, så det är lite tråkigt här. Frölunda tror jag på, och det beror på att just målvakten och backsidan är där man vinner mästerskap. Så att mitt tips går till Frölunda. Sen var det väl även så att Roger Rönnberg häromdagen jämförde det spelet de spelade med Colorado Avalanche som precis vann Stanley Cup-final. Så att, bara en sån sak gör ju att man blir extra favoriter. Ja, bara det. Det. Och säger Joel Lundqvist är deras Nathan McKinnon. Då. Typ så. Vad säger du om våra tips här? Ja, men jag har ju med Frölunda som ett topplag. Jag kan definitivt se det hända. De behöver ju på något vis lite osäker kring centersidan där. Kan Joel fortfarande bära upp det här? Vilka andra? Lite kanske trubbigt just på den sidan. Men de har inte värvat klart, skulle du säga. Nej, det har de säkert inte. Nu har du rösten. Ja, nu igen. Nej, men det är klart, Ryan Lash kommer ju leverera också givetvis. Och är väl med i toppen av poängligan. Så att, jag skulle inte förvåna mig om ni får rätt faktiskt. Oj, jag är ödmjuk. Tack. Ja, jag ser ingenting efter det. Mm. Och vi är närmast slutet av det här premiärprogrammet. Och kul att ni kom. Hur är känslan inför säsongen här? Jag sa 11 av 10. Ja. Det känns otroligt kul att det ska sätta igång igen. Jag har bråttom, jag behöver komma iväg till upptaktsträffen här efteråt. Så. Då ska vi skynda oss och ta ner det här. Men jag har en dröm den här säsongen. Vet du rätt, Ella? Berätta. Tänk om Isidor kommer tillbaka i Luleå. Kan vi inte fixa det? Snälla Luleå, igen, Isidor tillbaka. Då kommer ni studsa upp i tabellen om tillbaka Isidor faktiskt. Så är det. Han är spetsen man saknar. Ja, verkligen. Med raketer. Och med de orden så följ oss på sociala medier och svenskaspel.se/ishockey. Och missa inte Studio Oddset Hockey Weekend som har premiär på fredag. Med de senaste inför helgens premiär. Alla odds hittar ni såklart på svenskaspel.se eller i appen. Bland annat vilket mål som gör mest och minst mål. Många roliga head-to-head-spel och bland mycket annat. Och med de orden så säger vi ses nästa vecka igen.